Tema naturen. Vi läser. I O R D. Jord. Jord. G R Ä S. Gräs. Gräs. En ord. En sten. En sten. En, två, tre. Tre. Tre stenar. Tre stenar. En. I. En pinne. En pinne. En, två, två. Två pinnar. Två pinnar. E. G. R. E. En gren. En gren. En, två, två. Två grenar. Två grenar. E, b, i, o, a. En blomma. En blomma. En, två, tre. Tre. Tre blommor. Tre blommor. E. S. A. P. En svamp. En svamp. En, två, två, två svampar, två svampar. Ett ord. Ett. T. B. I. A. D. Ett blad. Ett blad. Ett, två, tre, fyra, fem. Fem. Fem blad. Fem blad. Ett. T. T. R. Ä. D. Ett träd. Ett träd. Ett, två, två, två träd, två träd. Ett, t, l, ö, v. Ett löv, ett löv. Ett, två, tre, fyra. Fem, sex, sex, sex löv, sex löv. Meningar. Hon plockar stenar. Hon plockar stenar. Hon plockar blommor. Hon plockar blommor.